alls gå som jag vill. Nej, får vi filma om. Nej. Som det blir mer stabilt. Ja, det blir. Jag tycker faktiskt också det. Men som att det är lite kletigt så blir det lite åtdraget. Mm. Det var inte så. Nej, det var ingen kant på den där. Vänta, titta. Nu, det där var ju bra att det kom. Ser du det? Jag släppte. Det är olika på rullarna faktiskt. Jag får dra tills det kommer. Nej, det kom ingen kant där heller. Kom ingen kant.